Dạ, em đang lên virus là sự lựa chọn má em đang nè một phần rồi biết cho hết đẹp gì rồi. La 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 Jag måste ha en upplevelse så väldigt tråkigt och efter den här beskrivningen. Det är nog många som känner när det är här. Very good. You like the Japanese people are very open and very free and we feel, make us feel good. Mm-hmm. Kan du ha något? Ja. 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 De sitter i intervju. Ja. De vet inte när de blir klara. Det var som fan. Björn och Benny. Alltså. Ja, jag förstår, jag förstår. Ja, men det måste vi säga till då.